Konsumenten i fokus idag, i synnerhet e-handel, och så blir det lite teleoperatörer. Om vi hinner även Autoliv. Det är fredag. Varmt välkomna till Börslunch. Fullmatat. Så är det, och vilka gäster vi har idag. Vi har den för detta tv-stjärnan och gitarrvirtuosen Simon Tarvanen, nu för tiden förvaltningschef på Strand. Välkommen. Stämmer bra, tack. Och sen har vi Lars Frick, vad kan man säga om dig? Novo-konnässör, Ja, papegoja-entusiast. precis. Och, Leberman, och så fuskar jag med lite aktieanalys. Ja, du är ju analyschef på Aktiespararna, ska vi tillägga också. Kul att ha det här båda två i varje fall, hur som helst. Det är fredag och jag noterar att amerikanska Russell 2000, småbolagsindex, nådde igår all time high för första gången sedan 2021. Intressant av flera aspekter. Ni tycker om småbolag båda två. Verkligen. När vänder det för svenska småbolag? Det har vänt lite grann. Men... Ja, det har väl första halvåret så presterar väl ändå småbolag bättre än de stora. Men det är ju ganska trevande och det känns försiktigt. Säg 2026 då, så har man fel på flocken. Okay. De större småbolagen går ju helt okej även här i Sverige, men risksentimentet når ju inte riktigt ända ner till de minsta bolagen. Det är väl känslan fortfarande. Och det är väl också så, rätt om jag fel, fastigheter är en ganska stor andel av svensk småbolagsindex och absolut. Fastigheter är fortfarande ganska ratat. Det vänder nu kommer börsnoteringarna, optimismen stiger. Jag tycker Intel är det största man kan tänka på just nu, upp 29%. Igår är jag fascinerad över Oracle och Intel, att de här jättarna kan rusa så mycket. Ja. Nvidia ska investera 5 miljarder tillsammans med Intel. De ska bygga datacenter och PC-chips tillsammans och allt ska bli frid och fröjd. Vi får väl se. Det här jättelyftet i Intel, är det motiverat? De tappade ju bollen redan för några år sedan. Jag är ingen techspecialist, men som jag förstått i alla fall, att de har missat lite grann de här mer avancerade chippen då, vilket gjort att de hamnat lite i bakvattnet, och nu är väl tanken då att med den här investeringen från Nvidia så kanske man kan återta lite förlorad mark. Men det är väl inte riktigt så enkelt kanske som att spara in pengar. Också. Det kanske man inte ska underskatta. Nej. Ska vi läsa lite fler nyheter? TF Bank byter namn till Avarda eller Avarda kanske. Jag är skeptisk i namnbytet. Avarda, önskar dem lycka till. Triple witching, alltså optionsförfall idag, kan leda till stök. Stök såg vi också i Japan under natten efter att centralbanken där visserligen lämnat räntan oförändrad, men aviserat att man ska sälja lite av sin gigantiska ETF-portfölj. EQT ska sälja också, och de ska sälja Global Connect. Det här rapporterar Financial Times. Det är lite kabel, det är lite serverhallar. Det ligger rätt i tiden. Det ligger absolut rätt i tiden. När man tittar på operatörerna har gått på Stockholmsbörsen, så har ju de presterat otroligt bra, i synnerhet om man tar ett längre historiskt perspektiv. Det brukar ju vara ganska trötta aktier. Så tajmingen att den här typen av bolag är helt rätt. Sen tycker jag också att det är lite roligt att EQT visar att man kan göra en exit och få lite fart på M&A-marknaden och rida på den vågen. För det har väl varit lite tveksamheter. EQT har ju gått, var väl i våras, det gick väldigt, väldigt trögt då det såg ut att vara totalstopp. Och de tjänar ju mycket pengar då på just exits. Men det är väl också ett tecken på att vi är inne i en marknad där det råder ganska stor optimism. Det görs ganska mycket avyttringar generellt. Vi ser allt fler affärer, vi kommer komma tillbaka till det. Det är liksom återköp och det är IPO:er. Bra tecken på att börsen mår bra, eller? Precis, det är väl en viss termometer för hur börshumöret ser ut. Och bland de större bolagen, som sagt, så är det många transaktioner. Det är många bolag som kommer till börsen, tas emot ganska bra. Så att, absolut, humöret är väl på topp. Apropå termometrar då, FedEx som en konjunkturtermometer rusade eller klättrade i alla fall kraftigt på efterhanden igår på sin rapport. Däremot har branschkollegan DHL haft en tuff dag i europeisk börshandel efter en dyster analys från Deutsche som hänvisade just till lite ljumna makroutsikter. Och så till dagens huvudnummer som är inte CDON i sig, men CDON är en av vinnarna idag efter en riktad emission. Vi ska prata e-handel och konsument. CDON tillhör väl någon slags botten? Ja, det finns ju några av e-handlarna. Man tar Dustin också. Kjell i viss mån sådär, som haft problem i och med att det är ganska dålig lönsamhet, så att när man får operationella problem så blir balansräkningen en huvudvärk också. Så jag tror att det är kanske relevant då med lite lättnadsrally i CDON nu, när man i alla fall har fått den finansiella risken under kontroll. Sen tror jag att det kan vara fortsatt svårt för den trion. Men det finns andra e-handlare som har bättre utsikter. 11% upp, säger jag. Det här äger inte ni, va?
CDON? Nej, det har känts lite skakigt på vägen tycker jag. RVRC är väl en sån som man kan lyfta tycker jag, bland mindre konsumenter. Kan vi få upp den här grafen som vi såg alldeles nyss om e-handelsbolag och det här är deras tillväxt Q1 Ja, det är och ett Q2. litet urval då. Ett litet urval. Ja, precis. Men med undantag för BHG då så har de ju bättre tillväxt i Q2 än i Q1. Så det är väl en positiv indikation. Och det är ju också positiva tal, liksom absolut sådär. Att det tycker jag är bra givet att det är en ganska tuff marknad. Och jag tror att om man ska titta på e-handlare så gillar jag de som har kanske en tydligare nisch sådär. CDON till exempel som skulle vara någon mer av en marknadsplats och öppen i någon sorts Amazon-anda har det lite tuffare medan då Mattas, det är skönhet, Amaliko som konkurrent, Pierce, det är reservdelar och utrustning som är relaterat till motorcyklar då on-off-road. Så att har man en nisch så tror jag att då kanske man också kan konkurrera lite. Jag vet att vi kommer att prata lite Fenix senare som kanske illustrerar... Vilken av de här om du skulle plocka en av dem som du tycker... Pierce är väl det mest risk i då, men det är också det som är lägst värderat. Bra tillväxt. EBIT8, jättefin tillväxt i Q2. Och de kom till börsen och det såg ut, tycker jag då, som en e-handlare som skulle kunna lyckas. Man har den här nischen, det är ganska högt varuvärde så att det inte är så här massa småorder utan det är ganska relativt dyra produkter och så vidare. Men det gick jättekass och nu har det varit flera år då de har stöpt om. Man har stängt en flagship fysisk butik, förbättrat sin logistik och så vidare. Så det har gjorts mycket i bolaget så kanske är det ett bättre Pierce nu än vad det var när det kom till börsen. Ett annat bolag med en liten nisch bara, Rugvista. Ja, Rugvista. Superintressant. Ja, nisch som är jättelogiskt sälja online. De har gjort förbättringsarbete i bolaget. Så att... Jag håller verkligen med. Och det är ju verkligen en sån här produkt som är så bra online. Stor bökig grej så att man kan ha ett stort sortiment, se ut som en gigantisk butik. Låga returgrader. Gynnas av ett enormt utbud. Och snabba leveranser. Snabba, jobbar på det. Ja, Rugvista. Fina rabatter till aktieägare. Rugvista är en av de bättre. Men häromdagen stod det någon med 3 mattor utanför mitt hem. Då hade min fru beställt någonting dagen innan tror jag. Suveränt. Jag kan inte släppa grafen, vi tittade på staplarna nyss. Varför har Matas en asterisk vid sig? Jo, de har brutit räkenskapsår. För de andra är det Q1, Q2 medan för Matas då så är det Q4, Q1 då i deras brutna räkenskapsår kan man värt att nämna. Äntligen en fråga som har ett enkelt svar. Ja. Vi pratade som sagt konsumenters återkomst har vi pratat väldigt länge om. Och vi kan titta lite grann på hur värderingarna ser ut med hjälp av en graf som Simon har delat med sig av. Och det är ju mycket som är anmärkningsvärt här. Vi kan väl fokusera kanske på några färger, eller hur? Och det är väl blått där som är konsumentbolagen som har sett värderingarna pressas under väldigt lång tid, men nu senast under sommaren var det vissa konsumentbolag som gick bra, men nu är trenden verkligen i botten får man säga. Så att, det är strax under bank som konsument. Första gången någonsin under den här tidsperioden som de värderas lägre än bank. Ja, precis. Och när lyfter det är ju frågan, det trodde man ju redan förra året i alla fall vi att det skulle göra, så att vi är ganska försiktiga fortsatt egentligen. Men utifrån bolagen vi har pratat om så har man ju städat mycket som var dåligt. Så vi väntar på konsumenten. Det här är ett makrospel innan omvärderingen kommer. Det är väldigt mycket ett makrospel, det tror jag. Men jag tror man måste titta på vilka bolag gör det faktiskt bra. Vi pratade lite Clas Ohlson, han har ju gått suveränt. Rugvista som sagt gör rätt grejer trots att konsumenten som helhet är svår. Så finns det, tycker vi, vissa bolag som lyckas ändå göra vissa anpassningar. Så jag tror också att utöver makro, för där finns det ju mycket man kan titta på. Vi har stigande reallöner, bättre disponibel inkomst för hushållen. Vi har haft en hög sparkvot så att det har väl samlats i ladorna. I varje fall för de hushåll där det finns sysselsättning då. Men sentimentet är ursvagt så det är väl en pusselbit som saknas kanske. Att bara för att man kan konsumera betyder inte det att man kommer göra det. Och jag tror att hushållen måste känna lite råg i ryggen. Det var en återhämtning om man tittar på konjunkturbarometern då som Konjunkturinstitutet presenterar. Men den smällde ju till i våras där med Liberation Day och så försvann förtroendet helt. Så det tänker jag till pusselbiten som saknas, att när man ser att sentimentet hos hushållen är lite mer tryggare kanske, då kommer också de här makrovariablerna att slå igenom. Ibland
sent på natten så undrar jag om inte kronan också är en faktor. Att globalfonderna i svenskens portfölj har tappat på den stärkta kronan. Ja. Man känner mindre av en rikemanseffekt och drar sig på att konsumera lite. Vad vet jag? Ja, men Ska vi titta på lite statistik på det du nämnde? Vi har nog en graf som visar på hur detaljhandel... Ja, den här är från Statistiska centralbyrån och källan. Då. Och jag tycker den är intressant från 2000 till 2025. Då får man lite tidsperspektiv. Att det är ju ändå någonstans handeln ska väl växa typ med BNP. Vilket den också har gjort under hela den här perioden. Men då tycker jag att man ser de senaste årens nedgång. Jag har själv upplevt lite så här att det är motvind för handeln, men det kanske inte är så drastiskt. Men jag tycker när man ser det här enorma trendbrottet och nedgång i försäljningsvolym, så förstår man hur tufft det har varit för konsumentbolagen. Och jag tror att i vissa kategorier i alla fall, då, om man ska vara lite optimistisk, så kan ju det skapa en situation man kanske är lite underinvesterad inom citationstecken. Och en indikation kanske på hur hushållen mår. Definitivt. Svensk sparkvot nu kommer ju finanspolitiska stimulanser. Det är valår nästa år och bara det kanske man inte ska underskatta. Jag tror din kollega var här och pratade jättemycket om att valfläsken kommer att driva på. Ja, det kommer ju hjälpa till, absolut. Men alltså, det är bara att titta på hur folk ser på den upplevda inflationen. Jag tror att det är det största spöket som spelar roll. Alltså bara reallönerna är ju fortfarande lägre än vad de var innan pandemin. Men man tycker ju också sig känna att inflationen är mycket högre än vad den faktiskt är. Man behöver spara mer i plånboken innan man är redo att konsumera. Och tittar man på det ur det perspektivet, men då kanske det inte ens är inom ett halvår som konsumenten kommer ut. Man kanske också lärde sig en läxa. Men de är också tillbaka lite i psykologin där. Att man måste ju uppleva att den ekonomiska situationen har blivit bättre för att lätta på lädret. Och det är fortfarande... Ska vi titta hur de här bolagen växer då på börsen, precis som vi gjorde med e-handelsbolagen, om vi tittar, jag tror vi har en tabell på det. Och jag noterar att de här tillväxtsiffrorna är väsentligt lägre. Där är sällanköpsvaror än vad e-handlarna var. Precis, och jag tycker sällanköp är intressant då, för det är väl den kategori som är mest utsatt i en konjunktursvacka. Eller när det är dåligt sentiment. Det är produkter som är ganska lätta att skjuta på framtiden då. Och tittar man på hur de går kanske man också får en bra känsla då, i min idé i varje fall. För handeln är stort. Det är ett par som sticker ut i negativ riktning. Kabe och Dometic. Det är ju fordonsrelaterat. Det är väl ganska, i Kabes fall då, mycket pengar det handlar om och så vidare. Nobia har väl nog kanske mer bolagsspecifika problem. Om man jämför med FM Mattsson och Svedbergs till exempel, så är det en väldigt diskrepans. Så där skulle jag nog säga att Nobias, det är kanske lite bolagsspecifikt. Men ändå då, så slutsatsen här är ändå att jag tolkar det lite med glaset i halvfullt, att det är ändå grönt för de flesta. Och majoriteten av de där bolagen då har den organiska tillväxttakten förbättrats Q1, Q2 sekventiellt. Electrolux siffror, det är just nu de mest blankade aktien på Stockholmsbörsen. Gick om SBB häromdagen, igår tror jag. Stackarna. Är någon av dem där, det är många gamla förvaltarfavoriter på den där listan. Det är det definitivt, och jag tycker det är flera av dem som har haft sina bolagsspecifika problem. Vi är ganska försiktiga till sektorn, som sagt. Vi allt mindre och mindre med tanke på hur marknaden fungerar med flöden och så vidare, så screenar vi liksom fram billiga bolag. Jag tycker att det funkar allt sämre och sämre. Som vi har sett de senaste 2 åren. Ja, därför att billiga bolag kan vara billiga väldigt länge. Konsumentbolagen, fastighetssektorn. Intressant bolag, ja. Det är väl också min känsla, det tror jag kanske bidragit till att en sektor som operatör har gått så bra, att personligen har jag väl föredragit lite högre värderingar med bolag som faktiskt visar okej resultat, snarare än att försöka bottenfiska. Just för att det är så svårfångad materia här, när vänder det? Jag vet, jag hade tidigare till exempel några såna här favoriter i bottenfiskekategorin, då Net eller Hexatronic, och känt så här är råbilligt. Det här kan bli bra. Det har bara gått sämre och sämre och sämre. Så att det blir liksom value trap av den där multipelfiskandet. Tyvärr. På reafiske så har du ju en fin spaning, eller hur? Ja, jag tänkte, du menar den här? Ja, jag menar... Jag vill gärna göra lite reklam för den här. Det här är vår tidning som alla känner till. Och det som är intressant här, det är att vår kollega Edlen fick en intervju med Fenix huvudägare Martin Nordin, som sällan gör intervjuer. Han borde göra det oftare. För han säger väl bra. Och apropå det vi har pratat om, sa han bland annat så här: idag finns en prispressningskultur bland webbhandlarna där röda priser styr allt. Om vi inte rear så säljer vi inte, oavsett hur mycket reklam vi gör. Ganska bra sammanfattning av det vi har pratat om. Eller hur?
jag vet för massor med år sedan, några decennier sedan, när jämförspriser kom. Idén var ju god att man skulle underlätta för konsumenterna. Ris från en tillverkare A mot B, så här, hur står de sig? Men det där spårade ur, för det visade sig efter ett antal år att det som skiftade fokus från kvalitet, vad jag är ute efter, till pris. Bara pris. Man går och liksom tittar vilken fläskfilé är billigast. Vilket förstås då leder till att alla aktörer då trycker ner priset på bekostnad av andra egenskaper i produkten. Och det är säkert samma sak online. Jag faller också i den fällan att men det här är det ju rea på. Det måste vara ett bra köp. Men det är ganska häftigt att för de som fortfarande köper kvalitet, det märker man även när man tittar internationellt, så sticker ju fjällräven verkligen ut. Det är ju många varumärken som har blivit sämre. Man pratar om att det finns shrinkflation, alla har höjt priserna, men man pratar också om en crapification, att produkterna blir sämre och sämre. Men det verkar inte vara fallet alls. Nej, jättebra produkter. Och det här med reorna, det är väldigt många bolag som i princip fuskar med det. Det finns lag på hur du får skriva ut dina reor idag och vad som är ett lågt pris på riktigt. Jag tror att det finns en risk där i ganska många bolag att man kommer åka dit på det på sikt. Men där sticker Fenix ut då, att man inte är beroende av det så som det ser ut idag. Det är ju en gammal kvalitetsparameter. Man vill ju inte ha reande bolag i portföljen. För det var ju ett problem när vi tittade på H&M-aktien, att de hade reat för mycket. Ja, exakt. Bruttomarginalen. Jag tror också på sikt, det är en jättebra portfölj. Fjällräven och Coleman och allt som finns i Fenix då. Men jag tänker H&M som analogi, att man har gått från en väldigt hög rörelsemarginal till en ganska låg då i H&M-perspektiv, om man tänker sig 10-15 år bakåt i tiden. Att tyvärr då samma för Fenix, att det de hade förut, man har väl varit upp på 13-14% i varje fall, och nu taktar man drygt 4%. Så att jag tror inte att man kommer tillbaka till storhetsdagarna, utan man kanske får acceptera att det blir lite lägre lönsamhet, men att portföljen då ger förutsättningar då för att växa. Folk har ju downtradat i sitt produkt, liksom vad man vill köpa för produkter, och där är ju kanske Fenix en vinnare då, när man gör högkvalitativa produkter med en lite högre prislapp. Jag vill komma tillbaka till resonemanget om att billiga bolag kan vara billiga länge. Det är bättre att leta efter någonstans där det finns lite action eller där det händer saker. Där det sker förändring på riktigt, precis. Så vi har ju haft ett sånt fall i Tele2 till exempel. Det har varit ett av våra större innehav. Ni vet ju, storyn, det kom in ny styrelse, ny vd, man gör ett ordentligt förbättringsarbete, man är väldigt tydlig med aktiemarknaden. Här kommer vi skifta ut stora återföringar till aktieägarna. Nu så gick ju styrelseordföranden förra veckan ut och sålde nästan alla aktier han ägde. Det tycker vi ändå spelar roll, så att den släppte vi. Men då funderar vi istället på, men var hittar vi nästa bolag som gör förändringsarbetet på riktigt och som är ganska lågt värderat? Kan vi pausa? Förlåt, jag vill höra det här. Men vill du flicka in, vi har ju ändå en gammal telekomanalytiker här. Hur mycket har Tele2 haft hjälp av att sektorn har gått så bra? Hur mycket har varit bolagsbäst? Naturligtvis hjälp av att investerare gillar det här. Man har stabila, förutsägbara intäkter, bra direktavkastning och så vidare. Men jag tycker också att de har gjort väldigt spännande saker i Tele2 specifikt. Och både de och Telia slog ju till med stora besparingsprogram också. Verkligen omfattande. Och det kanske också visar lite vart operatörerna är på väg. Att man kanske drar ner lite på capex, man satsar inte lika mycket framåt längre, utan nu är det bara lönsamhet och bygga minimalt nytt. Så det är lite trendigt. Nu. Nästa stora då. Nej, när vi tittar på Autoliv är väl den som skulle kunna göra lite samma resa nu. Rent resultatförbättringsmässigt så har de gjort stora delar av det. De har ju haft en riktigt stökig bilmarknad att förhålla sig till. Där är man nu på banan igen vad gäller att matcha liksom produktionskostnaderna relativt marknaden. Volymerna tror vi ska komma tillbaka i bilmarknaden. Man har en supertydlig väg nu för att nå rekordhöga marginaler på 12%, och man är också, det är väl kanske det som spelar mest roll i det här läget, supertydlig med att det här kommer återföras till aktieägarna. Så att det som vi hade uppe här i tabellen, det är att man i somras, eller i diagrammet, att man i somras smackar på med det största största återköpsprogrammet som vi har på Stockholmsbörsen. Nu är det här liksom ett par år framåt som man gör det här commitmentet, eller ger sig själv det här utrymmet. Men det här visar någonstans på ambitionerna av det arbetet man gör, och man är supertydliga som sagt. Vi kommer inte behöva investera särskilt mycket i verksamheten, det här ska ut till aktieägare. Och på det här får man ett par procents utdelning. Jag tror att det här kommer uppskattas av aktieägarna på sikt. Sen finns det faktiskt ett till bolag, ska man bara slänga in lite här, som lite på samma spår kanske kan göra samma grej. Det snackas om Castellum. Äntligen fastigheter. Återigen där, ny styrelse, ny vd. Precis, fastigheter, vi är väldigt underexponerade fastigheter. Men i Castellum kan den hända grejer. Och vad sa du argumentet var? Ny styrelse, ny vd. Börjar tydligen prata om, man hade en investerad chef här nyligen där man tydligen var väldigt, väldigt framåtlutad.
låter det som, på att man ska eventuellt, tolkades det som analytiker då, sälja utländska tillgångar. Och kanske också sitt innehav i Entra då, där man är fast i någon sorts budlåst situation. Och till det här, vi pratade om det i Börsfrukost i morse med Daniel McPhee. Vi ser i sektorn allt fler återköp, insynsköp, det görs affärer. Det är uppenbarligen att de åtminstone i sektorn tycker att det här är en sektor som blir förlåtad. Och det är det jag tror bolagen inser nu också, att det här behöver komma till för att aktien också ska kunna uppvärderas. Så att Castellum, gör man de här grejerna, vilket jag tror man skulle kunna få se då, så finns det ju väldigt stora möjligheter att återköpa aktier till och med. Din reflektion, Lars? Du får sista. Jag håller med, och jag tycker det är så intressant som Jesper sa också, att, för det är min känsla också, att de som är inne i branschen ser ganska ljust på fastigheter. Fast det gör de ju alltid om man får men nu återkommer vi till flödena i aktiemarknaden. Liksom. Det finns en jättediskrepans mellan hur räntemarknaden och aktiemarknaden ser på fastigheter. Väldigt intressant. Nu har vi spreadar på kanske 100 punkter i de stora fastighetsbolagen. De låg på 3, 4, 500 tidigare. Jag menar, räntemarknaden ser väldigt lite risk. Aktiemarknaden visar noll intresse. Så att, och så länge det ser ut så tror vi att man ska ha en undervikt mot fastigheter. Det märker vi. Det är ingen som pratar om det, förutom Simon och... En raggaranalys på slutet. Jag tror lite som konsumenten, att man brände sig på räntechocken här om året och är, precis som konsumenterna, är försiktiga, fast de kanske inte borde med att köpa grejer, så kanske investerare också är försiktiga med att köpa fastighetsaktier. Men det blir trångt i dörren sen när alla kom på att haskman in. De flesta som har varit stockpickers och just screenat fram billiga bolag har ju de senaste åren varit förlorare. Så att jag tror att det är många som kanske svänger om sina mandat. Vi hör det i alla fall. Från att ha den approachen till att kanske investera mer globalt och egentligen drar ut de här trenderna som vi redan ser då. Men någon gång tror jag att det kommer att hända. Någon gång kommer. En stor förlorare är ju ni tittare, eftersom det tyvärr är fredag och vi måste göra en paus i börslunchandet fram till och med måndag. Då är vi tillbaka igen 11.45 precis som vanligt. Men för den här gången säger vi stort tack. Trevlig helg, vi ses igen. Tack. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.